Men gud, jag klipp mig. Jag vet inte om det kom ett nytt intro precis, eftersom att jag inte gjort något nytt intro nu. Det var värst, va? Jag har inte gjort något intro i alla fall just nu när jag spelar det här, men ja, jag tror jag ska göra något, göra något nytt intro innan jag redigerar det här. Så jag vet inte, jag bara kör en random vlogg nu. Det finns en anime som jag såg på väldigt mycket när jag var liten, typ 9 tror jag. Och nu har jag fastnat i den, bara att jag ser den på engelska och då är den mycket, mycket bättre. Det där anime jag pratar om är alltså faktiskt Beyblade Metal Fusion och sen Metal Masters och sen Metal Fury heter det. Det är typ säsonger, det är, ja. Och det kanske inte låter så bra, det som ni skulle kunna tänka er, så som ni skulle kunna gissa att den animen är där, kanske är mer. Men den är verkligen riktigt bra, den animen, och jag ser inte att jag är direkt proffs på anime. För de flesta proffsen ser liksom dem på japanska. Och de första avsnitten kanske inte är de bästa, det är mer för att introducera. De första avsnitten kanske inte är så jättebra, det är mer för att introducera själva serien och så. Och alla karaktärer och så vidare. Men den första säsongen heter Metal Fusion, andra Metal Master och tredje Metal Fury. Och den är jag på just nu. Och det här kan komma lite random, men det finns faktiskt ett Nintendo DS-spel här. Och det är faktiskt riktigt bra. Det är inte så ofta spel som är baserat på tv-serier är så bra, men den här är det. Men nog om det. Jag var ju tandläkaren i onsdags. Det var mer så här undersökning så här, som man har varje år. Och jag brukar inte ha något problem egentligen med tandläkaren, utom en grej. Den här typ grejen när man ska ta en bild i munnen, stoppar de in liksom en kub. Jag måste stoppa in den här lilla grejen. Jag ska bara gå ut och ta den här bilden. Det blir för att ta en ny. Jag har sån trång hals så att jag vet inte. Och apropå inget, har du någonsin undrat hur musik är i framtiden? Jag menar liksom att hårdrock var jättekonstigt förr i tiden och så är nu dubstep konstigt. Undrar hur det är i framtiden? Typ något autotunat elektronisk skrik blandat med halv dubstep. Jag är ganska sen på att prata om det här, men det senaste Sonic-spelet, hur kom de fram till det där? Jag pratade om Sonic Boom, Rise of Fury. Det såg ganska bra ut, men det visade sig vara ett fruktansvärt dåligt spel. Jag har inte spelat det själv, men jag har hört på internet hur dåligt det är. Jag menar, det är så lätt för Sega att göra ett bra Sonic-spel. Det är så lätt, men nej. Undrar vad nästa Sonic-spelet ska vara? Sonic Adventure 3, kom igen då! En ny Sonic-serie som ska heta Sonic Boom. Som halva spelet är en dålig kopia av Temple Run om man är dubbelt så snabb. Ja! Pengar! Jag tränar sådana som är typ äldre än 35 år och sånt där. Inte alla, men många. Inte förstår att spela spel tillsammans är mer socialt än att titta på film tillsammans. Hur kan se på film tillsammans vara socialt? Eller jag menar, det är väl helt okej, men hur kan i så fall att spela spel tillsammans, hur kan det inte vara socialt? Va? Och även om de tycker det, så verkar det som att se på en film är bättre än att spela ett spel på något sätt. En sak typ om man ska sova eller så, men what? Nej, för att se man får film så använder man en annan grej i hjärnan. Aha. Okej, så att se på någon annans liv är bättre än att styra ett liv på något sätt själv. Jag menar, det här sa man förut om hårdrock och serietidningar. Tänk i framtiden, jag har ingen aning hur det ska vara i framtiden. Och missa mig inte, jag gillar ju film jättemycket. Men jag fattar inte. De är inte på föräldrar. Det är egentligen allting jag vill prata om i den här vloggen. Jag vill verkligen göra en video idag, men jag visste inte vad jag skulle prata om, så jag bara pratar om det. Det här kanske inte är min bästa video direkt. I alla fall, vad tycker ni jag ska göra i nästa video? Ska det vara hur man uppfostrar barn? Ska det vara något spel jag ska spela? Ska det vara en sketch? Ska det vara en ny serie av något slag? Kommentera gärna nere så vi... hejdå.